Vi fortsätter. Vi har A där. Så har vi A plus B, parentes upphöjt till 2. Det här är regeln. Har vi A upphöjt till 2, och därmed 2AB, och därmed B upphöjt till 2. Så har vi nu A plus 9, parentes upphöjt till 2. Så vårt A är A, vårt B är 9. Så har vi A upphöjt till 2, och därmed 2A multiplicerar med B är 9. Och därmed 9 upphöjt till 2. Så har vi A upphöjt till 2. Och därmed 18A. Och därmed 81B. Så har vi A plus C. Parentes upphöjt till 2. Lika med A upphöjt till 2. Och därmed 2. Multiplicerar med A. Multiplicerar med C. Och därmed C upphöjt till 2. Så har vi A upphöjt till 2. Och därmed 2AC. Och därmed C upphöjt till 2. Sen sista nu då. Så har vi C. Då har vi 3 och därmed A. Parentes upphöjt till 2. Vill ni ändra platsen på den? Det går bra också. Om ni vill skriva på det här sättet. Jag skriver här. A plus 3. Det är likadant. Okej? Så det spelar ingen roll. Men som sagt. Jag ska inte göra det. Jag ska göra på det här sättet som de gav oss det. Så har vi A upphöjt till 2. Det är 3 upphöjt till 2. Och därmed 2 multiplicerar med A som är 3. Multiplicerar med B som är A. Och därmed A upphöjt till 2. Så har vi 9. Och därmed 6A. Och därmed A upphöjt till 2.